Jag tror jag svalde en katt! Mattpiska! Oj, vad är det som händer? Det är smörkt! Jag ser ingenting! Hallå, det har ju blivit natt nu! Omtumlande! Omskakande, Mattpiska! Nu känner man sig som en mör och välhängd råtta! Välhängd? Nu yrar du igen, Rommel! Mattpiska! Ska jag klänga länge till, Rommel? Klänga, sa jag! Mattpiska! Det här går ju just som en dans. Och då är jag, diskokungen! Mattpiska! Just snyggt, Abalde! Bättre än fullkomligt ful i alla fall. Mattpiska! Jag blir så trött på det här himla mattflygandet. Men du, kan vi inte visa en flygande säl? Jag menar säng istället. Mattpiska! En smäll tid och jag går hem. Ja, hej! Mattpiska! Toppe! Vad är du här, kär? Nej, jag ville bara smaka på den där snasken ni skulle bjuda på. Mattpiska! Nej du! Nu får du ta och se upp! Det kan väl du göra, Robin? Mattpiska! Mattpiska! Vem slänger kottar? Sluta prutta, Robin! Mattpiska! Mina öron! Roa dig nu bara! Va? Mattpiska! Kära någon! Mamma! Wow! Vad gör du där? Mattpiska! Jag är hungrig! Wow! Ostbågsdräng! Ge hit mina kalsonger! Det är Mattpiska!